Och så ska vi byta lite fokus. Vi har ju under hela dagen här pratat rätt mycket om de utmaningar som möter den enskilda hjälparen vid den här typen av insatser. Men som vi också har påpekat många gånger, även i inledningen, så bygger den här, den här typen av insatser väldigt mycket på samverkan mellan aktörer och fungerande ledningssystem. Det ställer stora krav på förmågan att leda och samverka. Och vi ska nu få ett systemperspektiv på detta utifrån sjukvårdens erfarenheter. Så jag hälsar välkommen eh, Carl Shewally, som är regional beredskapsöverläkare vid Västra Götalandsregionen och överläkare Henrik Lund eh, vid anestesi och intensivvården vid Region Norrbotten, som kommer att prata lite grann om eh, hur vi blir bättre på att samverka, såväl på skadeplats som i våra olika ledningssystem. Välkomna! Tusen tack. Jag ska börja med att presentera mig själv. Henrik Lund heter jag och då är jag specialistläkare i anestesi och intensivvård. Och I vanligt tal så är det alltså narkosläkare och det är vi som brukar bli tillkallade när det har gått dåligt på ett eller annat sätt. Som narkosläkare så har jag då genom åren fått en ganska omfattande prehospitalerfarenhet, bland annat via helikoptertjänstgöring i Öringen Gällivare. Jag har även en del erfarenhet i, på nationell nivå och bland annat under inledningen av pandemin så jobbade jag för Socialstyrelsen i deras krisledning. och Det gjorde jag i gröna kläder, för att jag är nämligen reservofficer. Och tidigare hade man sagt att jag satt i generalstabens reserv. Ungefär så kan man beskriva det. Och I de här gröna kläderna så har jag även sett en del krigszoner här runt om i världen. Och vid min sida så har jag min stridsparskamrat här. Ja, tack. Karl heter jag. jag är regional beredskapsöverläkare i Västra Götalandsregionen. Jag är också överläkare inom anestesi och intensivvård. Jag sitter i vår regionala särskilda sjukvårdsledning nu och hanterar pandemin tillsammans med många andra kollegor. Och jag har också erfarenhet från Försvarsmakten och känns tjänstgjort som reservofficer och gör det fortfarande i en högre eh, men också tjänstgjort på andra förband i eh, terräng. Bra. Eh, då ska vi direkt gå in på vårt huvudbudskap. Och här vet vi av erfarenhet att man har någon minut på sig att säga eh, vad man ska säga. sen somnar auditoriet och ni har ju redan haft en ganska hård dag. Eh, hur som helst, det vi anser vara väldigt viktigt det är det här med en likvärdig förmåga oavsett tidpunkt och plats i landet. Det ska alltså inte vara så att nere i södra Sverige så är det ett sämre omhändertagande än vad det är i norra Sverige. Alla eh, prehospitala enheter ska behärska eh, omhändertagande i kalla och oländiga miljöer. Och det eh, kan vara nog så blåsigt, och det har vi ju hört eh, tidigare talare här jag menar, Österlen, även om det är juli, är inte alltid jättevarmt. Det vi också vill komma fram till det är att det ska finnas nationella riktlinjer och standardiserad utrustning. Det ska inte vara speciallösningar, att man gör på olika sätt runt om eh, i landet. Eh, när man pratar kring beredskap så måste värsta-scenariot vara dimensionerade. Och då ska det inte lämnas till fantasin att tycka att en bussolycka det kan vara det värsta vi kan råka ut för. Utan här är det krigets krav som gäller. Ja, och Därför är det viktigt. Det pratas mycket om att krisberedskapen är det vi ska bygga på. Men jag skulle vända på det. Egentligen tror jag att vi måste våga säga att det är, vi ska ta det värsta scenariot. Det är det som ska vara dimensionerande. Vi ska klara den värsta situationerna. Då klarar vi också av det lugna i vardagen eller mindre händelser. Så att Det borde vara så att man använder ordet beredskap för att täcka in hela ordskalan så att vi är beredda. Och Då kan vi också nyttja de resurserna vi har eh, även vid mindre händelser. Det är viktigt att resurserna finns redan ute i verksamheterna och är kända och att man kan, de är gripbara direkt. Men de här förstärkningsresurserna de har vi ju tidigare haft när vi hade det gamla totalförsvaret och då var de ju gripbara också. Och det måste vara ett statligt ansvar så man inte förutsätter att det finns utrustning. utan Ska det vara samverkan mellan olika kommuner och regioner så måste staten ta sitt ansvar där. Och det här ska vara en del av totalförsvaret. Inte en samling med speciallösningar. Man har en enhet som kan fixa detta. Men den kommer inte komma på plats. Utan det måste vara gripbart. Man måste kunna lösa det här. Och det måste by bygga på befintliga resurser och kompetenser som man sedan skalar upp. Hur ser det ut nu då? Ja, vi anser att det är en ojämn förmåga. Det finns de enheter runt om i landet som är väldigt väl lämpade för att göra det. Här. Vi har fått många bra exempel här under dagen. Men då vågar vi påstå så här, att de flesta enheter som ska jobba med det här, de har inte rätt träning och de kanske till och med har olämplig utrustning. Samövning, det har betonats tidigare och vi kan inte nog säga hur viktigt det är med samövning. Och Här måste det då vara ett system. Mm. Och det pratas mycket om övning, ni ska öva mer och så. och Det, det tycker vi också är viktigt. Men ibland har det blivit så här, vi har sett många exempel på att man tar en övning istället för att skapa ett system. Jag tycker först skapar vi ett system. Vad är att dimensionera? Vad ska vi klara av om det värsta händer? Vad ska vi klara av om det är skadad i kall miljö? Sen övar vi detta. Jag har varit på alldeles för många övningar där man ska hitta på själv. Och så blir det en övning i kreativitet. Det är också bra. Men om man tar pandemin till exempel. Den har vi, ju inte klarat. vi klarar av den bra nu, måste jag ändå säga. Men det är ju inte tack vare att vi haft ett bra beredskapssystem utan det är ju frånvaron av system som har vi skapat det då. Absolut att man behöver kreativitet och fatta beslut när det värsta händer. Men först måste vi ha ett system med hela kedjan på plats. Och det här är då ett problem, att det blir ofta en övning för de som har intresse i att öva någonting. Oftast, skulle jag våga påstå, det spelar ingen roll vad det är, om det är knattefotboll eller annat, den som verkligen behöver övas, det kanske är den som ställer sig längst bak och inte riktigt vill delta i det här. Sen ett stort problem som vi ser inom sjukvården, det är att hela kedjan övas inte. Man kanske övar långt fram, någon speciell enhet som gör ett omhändertagande under väldigt svåra förhållanden inne på sjukhuset där den skadade sen kommer hamna, där är det ingen som vet eh, vad som gå längre fram i linjen. Mm. Och det är stora skillnader mellan att hantera enstarta skada eller enstaka nedkyla och och, och Det är det vi måste utgå ifrån. Eh, och det är väldigt viktigt. och Här har vi en efterhandssituation. Det är också flera olika myndigheter och aktörer som måste samöva detta. Men någon måste ha huvudansvaret. Eh. Till exempel då statliga förstärkningsresurser, de är ju avvecklade. Förut hade vi sjukvårdsgrupper som utgick från sjukhusen med narkosläkare och sköterskor som var utbildade för detta. Det behöver vi få tillbaka och de behöver ha utbildning. Ja. Hur är det då? Ja, mellan om, som vi har beskrivit här, bästa och sämsta scenariot, så är det enormt stor skillnad. Alltså, I det bästa scenariot då har vi tillräckligt med resurser och den som gör omhändertagandet framme eh, på skadeplatsen behöver inte prioritera. Och det behöver behövs heller inte heller priori senare i omhändertagandet, utan vi kan erbjuda allt för alla. Och kvaliteten som jag har skrivit här, den blir ju utifrån vad individen kan. Har vi jätteduktiga enheter som är framme, så är det inget problem. Där Däremot vid sämsta scenario, ja, men då räcker resurserna inte till längre. Och då kommer det till det här att vi måste kunna prioritera. Och då måste det finnas en hög kompetens långt fram i kedjan som har mandatet och kan ta det ansvaret det innebär att säga att den här skadade personen skall inte få vård. Och det är ett jättetungt ansvar och därför krävs det hög kompetens långt fram och man måste också vara beredd att göra det här. Ledning och samordning ökar, ju. det blir ju mindre sjukvård och mer logistik ju, ju fler skadade det blir. Och sen att alla vet vad det är som händer. När det blir riktigt stora skadutfall så måste den bakre nivån engageras tidigt. Och Är det så att det är ett sjukhus som kommer vara mottagande så måste de ha en rimlig chans att börja tömma exempelvis eh, vårdplatser, intensivvårdsplatser, se till att det finns plats på operation och kanske engagera andra sjukhus. Mm. Och det som... Får man en större händelse, och det är det som ska vara dimensionerande då är det ofta dynamiskt. Det är inte så att man går in och säger nu gäller katastrofmedicinska prioriteringsprinciper och sen gäller det för all framtid. Utan det, det går inte att bara fatta efter ett minneskort och gått en kurs så kan man leda detta. Utan det, det gäller att ha erfarenhet, förmåga att fatta beslut ta hand om svårt sjuka patienter och vara trygg i detta. Samtidigt kunna uppträda i den här prehospitala miljön och förståelse för hur det är att transportera skadade och sjuka i kallt klimat. Vad händer om de får ligga kvar här? Långa transportavstånd. Kylan är en jätteviktig faktor och det har belysts på många föreläsningar här idag. Men att man inte ställer till någonting. Så att Man måste förstå vad händer med kroppen och vad händer med, med hela transportkedjan. Så att det är en förmåga som ska finnas med hos alla enheter som uppträder prehospitalt. Mm. Men man måste också säga att beredskap handlar ju om att det är inte allt eller inget, utan det är att nyttja de befintliga resurserna på bästa sätt. Jag vill bara säga det med pandemin till exempel, det är väldigt fokus på hur många IVA-platser har ni just nu. Det är fel fråga. Utan har vi upprättat tillräckligt många IVA-platser för att klara situationen just nu, men inte för många IVA-platser, för då tar vi resurser från annan verksamhet. och Det gäller vid alla katastrofmedicinska principer, så man pratar om rätt saker. Och här tycker vi är viktigt att förklara skillnaden, man har ett stort skadutfall, vad händer i vardagen? Då har vi en traumavårdskedja i Sverige i världsklass. En sån patient kan också bli nedkyld, men den får den bästa resursen. Det är några få skadade, och då får man ambulanshelikopter. Jag själv jobbar på ambulanshelikopter och Henrik har gjort det också. Eh, att, till skadeplats, och sen åker man till den bästa kirurgen på största sjukhuset. Men vid en kris eller katastrof i fredstid, då är det många skadade. Det kan vara stånd eller Utöja och då kan man behöva ändra prioriteringarna. Man, behöver ställa om vissa resurser på sjukhusen. Men alla kommer vilja hjälpa till och man kan nyttja samhällets övriga resurser. Och man får hjälp lokalt, nationellt, internationellt och så vidare. Men det vi måste dimensionera för och det, är det som tog upp tidigt idag vid inledningen av den här dagen, det är hotbilden mot Sverige och det civila försvaret. I krig kommer vi få den här situationen varje dag. Tusentals skadade och hela samhället är, är drabbade och vi kan inte påräkna att få hjälp utifrån. Det blir en total omställning. Och här gäller det att vi har övat och kan det här med enkla medel också. Se till att man inte, exempelvis då inte blir nedkyld och, och dör på grund av detta. Men att man förstår skillnaden. En patient i vardagen. Det är inte alls samma sak som vi förändrar principer vid en katastrofhändelse. Men det är också helt skilt på de principer som gäller om det värsta skulle inträffa, nämligen höjd beredskap och krig. Och här vill jag bara tillägga att i det här så finns det en liten pedagogisk utmaning. Om man för några år sedan pratade krig så värjde sig men krig finns inte längre. Utan Då var som katastrofen det var en bussolycka. Och Då är det ingen dynamik i det hela. Olyckan har hänt, antalet skadade finns redan. Eh, Medan kriget, då är det bussolycka på bussolycka på bussolycka, olika ställen och det händer hela tiden saker. Pratar man med läkare idag som jobbar inne på ett sjukhus, så kan flertalet av dem de kan inte som tempo växa eller ställa om till det här att nu, måste, nu kan, måste vi släppa det här att göra allt för alla. Nu måste vi göra prioriteringar. och Vi kan inte säga att när det väl händer då kommer vi prioritera hårt. För det går inte. Det krävs planer för det här. Och om vi tittar lite på den här målbilden som vi har. Ja, den här förmågan att omhänderta ska finnas över hela landet. Det har vi redan sagt nu flera gånger. Däremot är det ju så att är man nere i södra Sverige, ja då kanske man inte behöver inte skidor i omhändertagandet. Är man uppe i, i norra Sverige ska alla kunna åka skidor som, som gör omhändertagandet. Så det, det finns vissa skillnader. När vi pratar förmågor, så finns förmågan när den är övad och när den är prövad. Det går inte att sätta sig och göra en sån här modern tabletop, att, ja, vad gör du nu? Ska vi samverka lite här, Carl, kring det här och så löser du, Utan det ska finnas en tydlig plan, vi tar fram planen, vi läser punkt nummer ett, upprätta samband och så vidare. Vi ska använda skarp material. och Vad betyder då skarp material? Ja, det är ju ett uttryck från Försvarsmakten. Det är den riktiga materialen. Det ska inte vara någon speciell övningsmaterial. Och Vi ska kunna gå till ett förråd och säga, idag ska det övas det här. Vad har vi för skarp materiel? Alltså, vilken är den riktiga eh, materielen eh, vi har? Se till att den fungerar och att vi kan använda den. Och sen, de som jobbar med det här, ja, men det ska ju vara de som kommer Övas, alltså de som övas ska vara de som jobbar med det och tvärtom. Att ta hand om en skadad patient i kyla. Vi kan göra helt rätt, men missar vi att patienten är hypoterm så är det helt bortkastat. Det krävs att alla som är involverade, och även mitt i sommaren i södra Sverige, så ska man veta hur man gör när man tar hand om en nedkyld patient. Det här är inte någon specialkompetens som är skild från annat omhändertagande som vi har skrivit här. Det, det betyder inte att jaha, nu har vi ett larm om en hypoterm patient, här, då gör vi på något annat sätt. Mm. Och. Dels när det gäller kyla så gäller det att man kan det. Alla ska kunna detta om man ska prata samma språk. Men det gäller också andra förmågor. Vad kan räddningstjänsten? Vad kan polisen? Vad kan försvaret? Vad kan sjukvården? Så att det är känt och vet vilka, vilka förmågor som finns. Jag tycker det är, det är vi lite för dåliga på i Sverige. Vi är duktiga på i, i sin roll och sen samverkar vi bra, men det måste samordnas mer så att man sätter ihop förmågorna. Det har vi gjort under pandemin till exempel med nationella IVA-transporter med Försvarsmaktens helikoptrar och civilhelikopterpersonal. Men det systemet fanns inte innan. Det har vi fått bygga nu och det är jättebra. Men det gäller för totalförsvaret och stora olyckor. Vi har inte alla de resurserna utan de måste mobiliseras och sättas ihop. och Då måste det här övas och ledas på ett enkelt sätt och måste vara gripbara också och alla måste känna till hur det här går till. Sen måste man göra avsteg och kreativitet. Men tydliga lednings och ansvarsförhållanden måste finnas. Och det här löser vi ofta. På, jag har varit på massor med skadeplatser och då, där löser man detta. Men det måste också finnas med från nationella riktlinjer. Det måste vara samma förmåga, samma utrustning. och Det, det kan ibland bli problem när man flyttar patienter längre sträck att man inte har samma, samma utrustning mellan regioner, till exempel. Då. Man måste också veta vem ska man ringa till, hur ska vi göra detta och vi måste skapa system på ett väldigt kostnadseffektivt sätt. Och det tycker jag återigen när man tar exemplet med IVA-transporter under pandemin här. Att, att vi använder befintliga resurser, befintlig personal och befintliga eh, andra aktörers helikoptrar istället för att ha någon egen extra resurs som man inte använder annars, utan man, man nyttjar och ställer om. Det är ju det som är totalförsvaret, att, att man nyttjar samhällets samtliga resurser om det skulle behövas. Och även vid fredstida kriser. Något som är väldigt viktigt för att klara av en, en stor skadesituation det är ju att man har kunskap att agera i kyla, men också att man har annan kunskap. Till exempel det här med sjukvårdsgrupper som tidigare låg under Socialstyrelsen. Eh, då ansvarar de för utbildning av utbildarna i regionerna de tog kostnaderna för utrustning och så vidare. Då blev det standardiserat och man kan skicka ut extra kompetent sjukvårdspersonal på skadeplats. Givetvis med rätt utbildning och utrustning. Det där med att man säger att det kommer ut en läkare i träskor har jag själv aldrig sett. Men, men det är väldigt viktigt. Så Det tycker jag, att vi får tillbaka förstärkningsresurser. Och där måste vi klara ut nu, vem har det ansvaret? Den här bilden den är från det gamla samverkansreglementet som jag tycker är väldigt lysande och gäller även idag. Vem är det som har ansvaret för sånt som vi kanske inte riktigt alltid behöver i fredstid eller när vi inte har en stor olycka? Till exempel förstärkningsresurser. Hur ska det finansieras? Och Det går att göra det här på ett kostnadseffektivt sätt om vi lägger pengarna på rätt saker. Vi har enormt mycket kompetens. Vi har jättebra pusselbitar. Vi ska bara sätta ihop det till ett pussel. Tack så mycket. Eh... En fundering. Jag kommer från den, den kommunala världen, kommunala räddningstjänsten. Och, och där, där bygger man ju sina egna förmågor, skapar sina egna riktlinjer, vägledningar och allt sånt. Även om, om MSB, nu, där jag numera jobbar, kliver fram mer och, och, och försöker styra kommunerna. Det är ju delvis samma i den, på, på regionerna. Eh, vi har ju en, en lång tradition i Sverige av att eh, kommunala och det regionala självstyret är starkt och staten mm. ska inte lägga sig i så väldigt mycket. Och samtidigt så efterlyste ni inledningsvis det här med att vi behöver nationella riktlinjer. Hur åstadkommer vi det då med nuvarande system? Ja. Vad är det som saknas av nationella riktlinjer? Det, det som saknas, tycker jag, det är en vilja att man har fokus på vad ska vi uppnå? Hur ska vi lösa det här tillsammans? Dels att man definierar vad är det är för situation, hur många är det vi pratar om? Och jag tycker att det kommunala och regionala självstyret, det är inte det det handlar om, utan det handlar om att man kan tillföra nationella stödresurser. och Då behöver staten ta ett ansvar så att det inte blir ojämlikhet, vård eller att man lägger pengarna på fel sorter. Så att Jag tycker, det gäller kris och katastrof, där måste det vara en tydligare styrning. Sen är det inte så att myndigheterna sitter på spetskompetensen här. Det ska ju göras i samråd med regioner så att man får beslutsstöd. Men professionen måste också få ett ökat ansvar. Tidigare fanns det beredskapsöverläkare som var ansvariga för detta. Det har man tagit bort. Det tycker jag måste återinföras. Det har pandemin visat. De som mm. kan det här måste få fatta besluten. Mm. Och under, under pandemin nu så har vi, ju fått, eh, vi har ju fått lära oss, vi som sitter och lyssnar på, på de dagliga nyhetsrapporteringarna, då, att de olika regionerna vandrar mellan normallägen och det stabslägen och det förstärkningslägen och, och olika typer av... Och samtidigt så, så tog ni också upp det här vi, vi saknar system egentligen. Här idag. Ja, alltså, vi har löst uppgiften bra under pandemin, kan man säga. så. Det, det finns eh, mandat och författning att fatta beslut. och så. Det som saknas så det, det är ju beredskapslager och andra saker som man har fått återinföra. Jag hoppas att man tar lärdomar av detta och inte glömmer bort det här. Att vi måste ha en egen förmåga. Det är det som saknas, tror jag. Vi är enormt kompetenta människor. Det går jättebra att samverka på skadeplats och så vidare. Men vi måste ha en gemensam styrning och system vad vi ska uppnå. Det, det är vad jag saknar. Mm. Och ni var ju också inne på eh, båda två, det här med, med den planeringen vi behöver återuppta för, för totalförsvaret numera. Och, och samtidigt så fanns det på någon bild där att vi, vi, vi saknar egentligen rutiner för, för masskadeutfall. Eh, och, och här finns det ett tillfälle nu när vi måste återuppta totalförsvarsplaneringen att även föra in det perspektivet för, för större kriser med masskadeutfall. Alltså, ja, runt om i våra kommuner så finns det ju jättebra kompetens och det finns de som har viljan att arbeta med det. Men om alla ska sitta och som uppfinna hjulet på var sin kammare så, så blir det inte effektivt. Utan då är det bättre att samför, sammanföra det här och få mm. lite mer power i det vi vem och var borde man ta initiativet till det här? Ja, där tycker jag att där borde en, en samordnande myndighet ha det här. Om det ska vara MSB eller om det ska vara någon annan som har den här, Överstyrelsen för civilberedskap ska ha den rollen. Men det, det, det måste till. Va? För det som pandemin har visat, vi har enorm förmåga att ställa om. Vi har skapat dubbla intensivvårdsplatser över en natt. Men vi kunde ha förberett detta. Det måste också vara så att myndigheterna talar samma språk. Vi har använt totalförsvarsresurser som skyddsmasker under pandemin. Då kan inte en myndighet säga att den kan inte använda. Man måste förstå att vi måste lösa uppgiften och göra avsteg när det värsta händer. Mm. Det blir väl en bra eh, medskick. På eftermiddagen har vi ju med några centrala myndighetsföreträdare från MSB och Socialstyrelsen och, och med flera mm. eh, här. Så då kan vi väl bolla den frågan vidare. Vi har en fråga som har kommit utifrån åhörarna. Eh, som, som är så här ställd till er båda. Då. Eh, eh, när och hur sjukvården ska kallas till skadeplats i oländig terräng är frågan. Er syn på det. Vem beslutar om när sjukvården ska till platsen? Ska sjukvården alltid kallas ut? Ja, det där är en intressant fråga. Jag, tycker, till, om man tittar på, jag jobbar lite på en norsk en luftambulans också. De har ju alltid med sig eh, mm. läkare på plats. Och det är väldigt svårt att göra, Man är i en efterhandssituation också. Jag tycker vi ska ha förmåga att kunna skicka ut kvalificerad sjukvårdspersonal och sjukvårdspersonal i den här terrängen när det behövs. Det är svårt att veta på utalarmeringen vad det här är. Mm. Så att vi, vi måste ha den förmågan och sjukvårdspersonalen som ska uppträda i den terrängen måste vara utbildad och öva på det här. Det är man väldigt duktiga på i Norge. Vi är duktiga på det lokalt på vissa ställen, det har vi sett exempel på. Men vi måste bli bättre på det i hela landet, tycker jag. Och Får vi ut hög kompetens långt fram, ja, det som en läkare kan bidra med är att säga att den här patienten är avliden och därmed så kan man gå vidare och lägga resurserna på den som går att rädda. Och Så underlättar det exempelvis för polisen i ett senare skede. Mm. Bra, men eh, det jag har lyssnat in från er väldigt mycket handlar om, eh, som flera andra sagt, det är samverkan, det är systemperspektivet som är viktigt. Eh, och Det är kanske lite mer eh, nationell styrning och nationell enhetlighet. Ja, samverkan är vi bra på på lokal nivå. Det är samordning mm. vi behöver få till. Mm. Bra. Tack, Carl och Henrik, Tack för det.